in Italia, Amtrak, på bilden, temperatura, morbid Nej, det är grejen där va? Det är det. Du får såna här glasögon. Du försvinner! Kolla vad ni har gjort med mig! Jag ser inte Kolla vad ni har gjort! Jävla skinhead! Jag ser inte det fasta. Jag tänker... Jag får vad det ser ut.